Vad gör du? Ja, jag packar. Jag tänkte flytta till Jenny några dagar. Jaha. Och varför då? För att jag orkar inte med det här längre. Nej, det gör inte jag heller. Det har inte varit så lätt för mig heller, om det är det du tror. Vadå? Ja, men att vara sådär som du vill att jag ska vara. Ja, tuff och hård och hålla på att skrika hela tiden och vara otrevlig. Jag har försökt, jag är inte sån. Det är som inte jag. Jag har sån här mustasch och svarta kläder och grilla korv och tycker om våld. Vad är det för... Vad håller du jag på är med? Inte sån. Men alltså, var har du fått det därifrån, Jörgen? Jag har aldrig sett att du ska vara hård och tuff. Men då, vad är det som är problemet då? Ja, inte vet jag. Det är ju du som håller på. Du. Alltså, du vill inte ha hårt? Alltså, jag fattar inte var du har fått det därifrån. Förlåt. Är det mitt fel? Du är så jävla knäpp. Jag vet. Jag blir så orolig för att få för mig saker och sådär. Förlåt. Jag är ledsen om du håller på. Jag vet att jag var dum. Jag ska vara med, eller hård, eller mes, så som jag är. Varför får du för dig såna grejer för? Jag trodde att du ville ha hårt. Jag saknar dig. Gör du? Ja. Saknat dig. Jag har gjort en tatuering i onödan. Du skämtar. Nej. Var de riktigt? Ja. Du ser.